Nu är det fredag. Nu är det fredag, äntligen. Ja, härligt. Ja, hoppas ni har haft en bra vecka. Det går fort. Ja, verkligen. Och det är inte allting som går så fort, tycker vi. Bland annat digitaliseringen. Och en sak som jag har funderat på som konsument, varför tar det så lång tid att fullfölja en digitalisering i en verksamhet? Jag tror att man kan kanske dela in digitaliseringen i två delar. Den digitaliseringen som handlar om att automatisera tjänsteutbud och produktutbud och så vidare och tillgängligheten. Den är där idag. Som typ mina banktjänster och bostadsköer och kan logga på. Du ser mobilabonnemang och styra alla de bitarna. Tjänsterna. Ja, precis. Där är ju företag redan idag och där vi tar för givet att jag tänker inte på det. Det är ju ingen aha-faktor, det är mer en hygienfaktor. Precis. Däremot den delen som släpar efter och som väldigt många kanske egentligen helt har ignorerat, det är ju digitaliseringen utifrån egentligen kundmötet. Det vill säga när jag befinner mig i en digital köpkanal och behöver hjälp eller stöttning eller råd, då är det väldigt sällan det är tillgängligt. Så där tycker jag att det går långsamt med digitaliseringen. Det känner man igen, att man blir hänvisad till telefon fast jag är på webben. Och det har vi pratat tidigare om, att man ska ta tillvara på det möjligheten. Precis, jag tror att 60% av de som ringde in hade tidigare varit i någon form av digital kanal. Och det är ett väldigt tydligt tecken på och ett bevis för det glappet som finns mellan digitalisering av tjänster och produkter, utbud och digitaliseringen av kundmötet. Som i stor utsträckning faktiskt tyvärr tvingar in dig analogt. Men det är en sak som jag inte riktigt förstår där då. För jag menar, min dotter som är bara 2 år, hon kan ringa mig på videosamtal med lite hjälp. Och vi kan ha dialog där. Men företag som har funnits flera år på marknaden och som pratar om digitalisering. Varför har inte de kommit lika långt som min 2-åriga dotter har gjort med sin kontakt med mig? Ja, precis. Och framförallt det som är intressant i detta är också att den generationen som växer upp idag, det är en självklarhet för dem att man kan kommunicera via digitala kanaler. Det använder ju de i merparten av tiden. De använder flera digitala kanaler. Så kan man inte ringa via FaceTime, då använder man Messenger eller någonting annat. Och som sista utväg så kanske de väljer att lyfta luren och ringa. Ja, och det speglar ju definitivt inte det som man är van vid som konsument. Nej, precis. Men jag tror tyvärr att det är så här ibland att det här kundmötet lever kvar lite grann i det här gamla. Att man ser det som en kostnad. Man ser det som någonting man helst inte vill ha att göra med. Och det är därför man automatiserar väldigt mycket. Och det är självklart så att automationen innebär att vissa saker blir mycket enklare för mig. Men det gör ju också att man går bort sig lite grann när man missar möjligheter till egentligen att stärka sitt varumärke, möjlighet att sälja ännu mer produkter och så vidare. När det som mest behövs, när man har stött på något hinder. Liksom. Precis, så som ett långt svar på din fråga då ska man säga att man lägger inte tillräckligt mycket fokus på det här. Det finns sällan på agendan i en ledningsgrupp. Det vill säga hur digitaliserar vi kundmötet utan att automatisera det och försöka bli av med det. För det är ju inte alltid det som är lösningen. Och därför så läggs det sällan en budget. Det läggs sällan fokus på det. Utan de som jobbar och som är ansvariga för kundservice, de får många gånger kämpa i motvind. Att försöka liksom få attention på att vänta lite nu, våra kunder befinner sig i de digitala kanalerna men vi kan inte kommunicera med dem. Nu är det många av våra tittare som är där ute som är i slutet på 2018 nu och man funderar på hur man ska planera sin verksamhet inför 2019, just digitalisering. Så vad skulle du rekommendera dem att göra? Vad ska de ha med sig in i planeringsmötet med ledningen? Men jag tror att det handlar väldigt mycket om att lyfta en digital strategi utifrån just kundmötet. Att hur möter vi våra kunder? Hur behåller vi relationen med våra kunder? Hur bygger vi relation? Och det gör man ju oftast i mötet. Hur ser vi till så att det blir enklare för våra kunder att få hjälp i en digital process till exempel? Eller hur ser vi till så att en kund kan kommunicera med oss via mobilappen till exempel? Jag menar att jag idag i princip inte med någon bank kan kommunicera via mobilappen och se en banktjänsteman, kvinna. Det är för mig
Jag förstår inte det. Okej, tack. Det var mycket intressant, Jan. Vi ses nästa fredag. Ja, Och vi får önska er en trevlig Trevlig helg. helg. Ja. Ha det bra. ha det gott. Hej.